Fredrik Zetterström heter jag. Jag sjunger Herr von Fanninal i Malmö Operas uppsättning av Rosenkavaljeren. Den handlar framförallt om den stora kärleken. Och det får man lov att säga att det är kärlek åt alla håll. För att du har, i mitt fall så är det en faders kärlek. En överbeskyddande kärlek till sin dotter. Sen har du den lite mer erotiskt laddade kärleken mellan fältmarskalkinnan och den mycket yngre Octavian. Och sen baron Ox allmänna kärlek till allt vad erotik och utsvävningar heter. Fanninal är en, som jag sa, en klart överbeskyddande fader. Vi baritonister har ju, vi får ofta de här rollerna på vår lott, fäderna. Man brukar säga om Mozart ibland att det finns inga överflödiga toner. Alla toner behövs, och så är det verkligen med Strauss också. Det är en enorm massa av toner, men alla är nödvändiga. Det finns ju många örhängen, rosöverlämnandet och sluttrion och den italienska tenorens aria som är väldigt sådär, nästan som operahits. Ja, det är definitivt en fars. Det är tänkt som en fars, och jag hoppas att det blir det. Men som all så att säga, så kallad lättsam teater, fars och komiska stycken, måste det spelas med den absolut största, på det största allvar. För annars blir det ingen fars av det.